fransmännen hade byggt upp. Coolt att simma av. Runt. Det här är som på spåret. Det är helt galet. Skva alltså. Min påse? Men ett ställe att sova över natten, jag vill inte betala en kamp. Spanien! Står i klungor som här borta, jag tycker inte det är okej. Fantastiskt. Lätt och varmt. Tjena. Blir allting var okej så det är bara jag. 40 liters. And now, just behind me, I have the last farm. Jag har sprungit rätt mycket i en skog, massa otillgängligt. So now I'm quite sweaty. Ja, nu är jag på... Jag riktigt kan uttala. Det är ganska bra faktiskt. Jag får till dig. Ta-ta. I alla fall det här. In this direction for another. Bakom mig är det Nordre älv. Och det kommer vara lite fokus på fettsyrebalans. Hej från... Jag bländar lite bara, ha fan det kom folk. Jag är inte för. Stoppade, utan det syns som jag stoppade plastpåsar i skorna. Någonting gör det som att det skrämmer mig, man har ju rädsla. Första gången jag testar sprint enligt den här metoden. Kör vi på det här. Ha det bra. Ur Danmark, i Norge. Woo! Har du något att tillägga? Punkten, busstation och så vidare. Man bor på vischan här, på landet. Fjärde... Not too bad. Hej hunden. Rejält. Hårdsäck, trasiga här liksom. Så vi får se, alltså det är ju jävligt långt och här är vi. Kör vi! Kallt som fan.